Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Hej, välkommen till Glimt Värmland. Vi är här på Värmlands bokfestival och pratar med utställare och besökare och kikar runt. Och det är ett enormt utbud, det är väldigt brett, stor mångfald och jättemycket intressant. Både på scenerna och i mässhallen. Så häng med ska ni få se. Ja, vi är en förening som hjälper skolor för att hitta elevernas drivkraft och motivation. Och idag har vi gjort det i ett projekt där de får skapa egna böcker. Hur många böcker är det vi har här på bordet? Ja, vi har 9 olika böcker, så det är 9 olika klasser som har fått skapa ett innehåll till sin bok. Och sen ihop med Votum förlag här lokalt i Värmland så har de fått trycka upp dem så de är riktigt fina med hårda pärmar och riktiga bindningar och grejer. Vad har ni skrivit för någonting? Det är en bok om vår hembygd och Ekshärad. Det är lite myter, fakta och saker som har hänt i bygden. Vad tyckte du om att vara med och skriva en bok? Vad kul, det är väl man har fått lärt sig mycket under processen. Ja. Jag har skrivit 3 böcker, en trilogi, så tredje delen kom precis i dagarna. Och det handlar om en kvinna mitt i livet. Man får följa hennes utvecklingsväg i några år. Hon hamnar i en mobbningssituation i första delen. Andra delen så tar hon nya steg i livet. Hon kommer på saker om sig själv i och med att hon har mått så dåligt. Nu när hon är på väg upp så kommer hon på nya grejer. Och i tredje delen så handlar det om hennes möte med sin mamma. Så de har haft en konstig relation, komplicerad hela livet. Och nu är mamma gammal och sjuk. Så då får man följa med det också. Så allt det du måste, om du bara vågar, och det enda du behöver. Men vad tycker du om mässan? Ja, men jag är glatt överraskad. Jag vet inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Men det är en trevlig lokal. Det är väldigt trevliga arrangörer. Och det är många som stannar till och småpratar. Och så här, så att, ja, många möten. Och det tycker jag är roligt som gillar relationer. Så att, det är kul. Ja, jag har skrivit en bok som ska hjälpa oss medmänniskor att våga vara just medmänniskor. För att jag vet att det här ämnet med att suicid, psykologiska olycksfall, är väldigt tabu. Och hade jag vetat det jag vet idag så hade inte mina föräldrar dött. Så min skyldighet är att sprida kunskap om hur vi kan rädda liv. Det gör du genom föreläsningar? Japp, genom föreläsningar och utbildningar, och jag jobbar även som HR-konsult. Det hänger liksom ihop. Men den här handboken är, jag hoppas jag ska kunna sprida kunskap och mod att alla, för det behövs oftast väldigt lite för att kunna göra stor skillnad. Och då, som titeln säger, hellre arg än död. Vill du ge något litet exempel på vad man kan göra? Ja, man ska, när man känner att någonting inte riktigt stämmer med sin kompis, sin vän, partner, våga fråga på riktigt. Våga lyssna på svaret och våga agera. Och var trygg med att även om du frågar, är det så att du funderar på att ta ditt liv, så behöver du inte ha lösningen, utan det räcker långt med att bara lyssna. Så att våga fråga, våga lyssna, våga agera, oavsett fråga. Vill du berätta lite grann om de här böckerna? Du har skrivit dem själv, alla böcker. Ja. Det här är min första bok, Jesus och Mimmi. Jag gjorde den när jag var 6 år. Och den handlar om en liten tjej som vill leka med Jesus. Det här är min andra bok, Kärleken. Den handlar om 2 personer som är kär i samma person. Den gjorde jag nog. Den här gjorde jag när jag var 8 och den heter Snökatt och den är väldigt bra för folk som älskar katter. Och det här är min fjärde bok, den som jag presenterar på scen idag. Den heter Leobiet och den handlar mer om att man inte ska slava folk. Spännande. Vad gammal är du nu? Jag är 10. Vad är känslan när du skriver? Jag tycker om att skriva berättelser, för då, alltså det är skönt och ibland lite läskigt att läsa historier, och så kan du höra hur andra läser och vad de tycker om boken, och så många kan gilla, några kan inte gilla.
Vi är bokbinderiet från Värmlands arkiv och jag är papperskonservator och bokbindare och tycker att man ska visa skapelse av enkla anteckningsböckerna samt man får testa det skrivstilen på 1800-tal, så man får testa skrivmaskin. Så jag vill visa den både kreativa sidan och bara hur man skapades gamla, på gamla tiderna dokumenterna. Jag har med mig svensk fantastik. Fantastik är ett paraplybegrepp för fantasy, science fiction och skräck. Och jag har lite olika varianter. Det finns dystopi som då utspelar sig lite i framtiden. Jag har historisk skräck. Jag har en novellsamling bland annat om lite hushållsmaskiner som inte beter sig som de ska. Och lite spänning. Så det finns lite av varje. Har du skrivit många böcker? Jag har skrivit 2 böcker själv och jag medverkar i några novellsamlingar. Vad tycker du om bokmässan? Det är jättebra hittills. Det är väldigt mycket folk. Mycket barn har det varit under förmiddagen här och en del pensionärer. Härligt. Vad har du för förväntningar då? Ja, alltså man hoppas ju alltid få sälja lite böcker naturligtvis. Men framförallt att hitta nya läsare, folk som är intresserade och vill vidga sina vyer. Varför är du här på bokfestivalen idag? Jag är här med min klass. Vi skulle utvärdera lite hur de har ställt upp det och ja, deras kundbemötande typ. Okej, vad är det för klass du går i? Jag går på hotell och turism på Tingvalla första året. Härligt, vad tycker du om festivalen än så länge? Ja, jag tycker det är intressant. Det är många som liksom är här, mycket att se på. Jag har varit stått i en monter här borta, Värmlands kultur. Och det har jag gjort sen 9:00 i morse och sen så nu går jag runt. När jag är klar med det så går jag runt här och ser vad gör de andra. Vad tycker du om bokfestivalen? Ja, men den är bra. Det har jag tyckt alla år. Jag har varit här många gånger på olika ställen. Är det någonting som är annorlunda i år tycker du? Nej, det ser ut som förra året egentligen. Det gör det. Men ungefär samma upplägg. Så vad är det bästa med den här bokfestivalen? Att man får reda på vad många andra så gör. Att man vad de skriver för någonting och vad de pratar om. Och så och att kommer många människor hit och tar del av det. Och att det är många ungdomar. Många skolbarn. Så det är bra. Ja, det är en bok om mitt hemland, Rwanda. Jag vet inte om ni känner igen historia om folkmordet som har skett 1994 och tog livet av jättemånga människor. Nästan 1 miljon människor dog på 100 dagar. Förlåt. Det är blandat med boken. Det finns mörk sida och ljusa sida om folkmordet och hur Rwanda har utvecklats på så kort tid. Vad får ni för respons från besökarna? Jättebra respons faktiskt hittills. Att det är bra att prata om att det ska inte hända igen. Det är jättebra. Det här är böcker och material utifrån den forskning som vi bedriver hos oss i vår forskningsmiljö som heter Geomedia. Där vi tycker det är intressant att titta på hur medier och plats kopplas samman mer och mer idag. Okej, vad spännande. Vad får ni för respons från besökarna? Många som är intresserade särskilt av böckerna och undrar vad de innehåller och vad det är för forskning och vad man kan lära sig från det. Och några som har varit intresserade av vår utbildning och det vi håller på med där. Och det är syftet att locka folk till utbildningen då kanske? Ja, både och utbildningen, men vi vill också skapa intresse för forskningen och kunskap. Som, det här är ju inte så att vi står här och vill sälja de här böckerna, utan vi vill ju mer se det som en tillfällighet att diskutera det vi håller på med utifrån forskning och utbildning. Vad tycker du om mässan? Det var jättespännande. Det var mycket folk. Det är första gången här. Så ja, jag har sett att det är många ungdomar, vuxna och alla pensionärer. Så det är jätteroligt att träffa alla människor här. Ja. Vad får du för respons? Jätteroligt att jag är här med nya böcker. Får tillbringa nya och annan insikt på saker och ting. Ja. Ja, vi har ju lite olika kurser och sånt som vi vill visa upp att vi har. Och sen säljer vi även lite böcker. Här, Fjärilsboken.
Och sen har vi även sådana böcker där vi har cirklar i att lära sig att skriva. Okej, så man kan, om man vill lära sig att skriva så kan man kontakta er helt enkelt? Ja, vi har en Skriv din berättelse, en kurs som heter. Vad får ni för respons från besökarna? Ja, men det är ju många som tycker det är trevligt att vi är med. Fastän vi inte just säljer böcker så är de ju intresserade av olika kurser och frågar vad vi har och så. Vi håller på med risografi som är en ganska ny eller okänd tryckmetod kan man säga. Det är en japansk tryckmetod som kommer väl från någon slags stencilmetod. Så det är en stencil som trycks ut. Det ser ut som en kopieringsmaskin, den ser väldigt tråkig ut. Så det kommer hål igenom på den här. Och sen så sitter den runt en färgvals. Så kommer färgen ut då från och genom hålen och på pappret. Så man måste in och ut med varje färgvals. Så du trycker en färg i taget. Och så måste pappret in flera gånger. Och det är också väldigt miljövänligt tryck för det är växtbaserat och det är själva pappret som suger in färgen själv. Så det är ingen liksom, kemikal eller något som gör att det sen torkar snabbt utan det är pappret själv. Varför är du här på bokfestivalen? Jo, men jag tycker det är intressant och spännande med böcker och viktigt. Jag tycker att det är lite kul att ta del av vad som bjuds här och vad som finns. Vad tycker du om Massa? Jo, men den är bra. Den blir ju bättre och bättre för varje år. Vad gör du här på festivalen idag? Ja, vad gör man på en bokfestival? Man lyssnar på författare och tittar efter böcker. Ja, min kvinna här, hon vill gärna titta om finskogslitteratur och då hänger jag på det förstås. Så lite allmänt. Vad tycker du om festivalen än så länge? Det är lite, ja det är väldigt mycket egentligen. Varför har du valt att komma hit till bokfestivalen idag? Två goda vänner till mig, Carl Linnaeus och Alex Bergdahl, har skrivit en bok som heter Partners in Crime som handlar om deras livslånga kärlek till hårdrocksbandet Kiss. Så de är här och ställer ut, eller ja, visar upp sin bok och så ska de ha en liten föreläsning här på stora scenen om en liten stund. Så därför är jag här. Okej, så du är här för att stötta dem? Ja, och lyssna på roliga anekdoter och extremt nördig kunskap om ett band som även är mitt favoritband sedan barnsben. Vi har dels en bok som jag skrivit, den här, som jag skrev när jag skulle sluta amma min son. Han var inte alls med på noterna och det fanns inga barnböcker om amningsavslut då, så jag fick skriva den själv. Sen har jag även böcker från Ulrika Kasselbrandt, som är mer facklitteratur för bebistiden. Med temat, kan man säga, nära föräldraskap. Olika sätt som man kan göra saker med sin bebis. Bland annat babytecken. Som handlar om hur du kan lära bebisen att göra tecken innan talet kommer. För motoriken utvecklas tidigare än talet. Så till exempel kan bebisen berätta om den är törstig eller om den är hungrig. Och sådana små saker som kan hjälpa mycket i vardagen. Och även så hjälper det. Ofta så kommer talet tidigare om barnet har fått använda lite tecken innan. Vad är det vi ser bakom dig här? Vi försöker visa lite teknik. 3D-printing som nu finns tillgänglig för allmänheten i Värmland via biblioteket. Okej, hur går det till? Vill du berätta lite mer? Ja, vi vill att folk, är man intresserad och nyfiken på 3D-printteknik ska man gå till biblioteket och säga jag vill lära mig 3D-printing. Och sen ska bibliotekpersonalen, om de inte kan, vända sig till Region Värmland och säga okej, vi behöver lite stöd med det. Och då finns stöd i form av kunskap och utrustning. Härligt, vad får ni för respons? Ja, folk är väldigt nyfikna. De visste inte, biblioteket. Så det är lyckat eftersom folk vet nu det. Och det är därför vi gör den här satsningen, så att folk ska försöka nå ut. Den här satsningen har man gjort länge nu, men folk vet inte om det. Men det känns väldigt lyckat eftersom nu har de upptäckt att de ska vända sig till biblioteket och försöka lära sig lite mer om det här. Varför är ni här på mässan idag? Vi skulle visa upp våra cosplays. Vi har precis varit på, vad heter det? Cosplayparaden, borta vid fantasyscenen. Okej, vad tycker ni om utställningen då?
Det har varit så mycket roligt överallt. Vad får ni för respons då när ni kommer så här fint klädda? Nej, men jag har fått några komplimanger och det är väldigt roligt att höra att det är folk som uppskattar att vi klär ut oss. Det är ju väldigt kul när de liksom känner igen vilka karaktärer vi har klätt ut oss till. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.